kommer med tilläggsförslag som inte är vetat. Och det är ju då om det som vi har här uppe som heter folk till folk samarbete. Vi ligger helt inte i Ryssland, är bor helt nordöst i Kongerike Norge, helt inte i ryska gränsen. Och vi har ett samarbete över gränsen som är helt fantastiskt. Och det är också utrikespolitik i stor grad. Många har sett det nu i vinter ett ishockeylag som heter Kirkenes Puckers som har spelat mot Ryssland och Finland. Faktiskt varit det enaste ishockeylaget i Finnmark och de har spelat internationella turneringar med Finland och Ryssland som är stora ishockeynationer. Och de blev faktiskt föreslått i Nobels fredspris för deras gränskryssande arbete. Så det att vi har kontakt över gränsen, det är inte bara på morosaker, men det är också business. Det är skipsvärft i Kirkenes som är avhängig av russiska båtar. Vi har byggt upp en by, Kirkenes, med butiker till 30-40 000 människor och det bor 10 000 i kommun på grund av Ryssland. Så det folk-till-folk-samarbete vi har är väldigt viktigt och det är väldigt viktigt att vi stöttar upp om det. Det är faktiskt fredsarbete i praxis. Tack.